Okej, tjena! Och välkomna tillbaka till en helt ny video på kanalen. Idag är jag tillbaka här på Arlanda. Jag har fan övernattat här, så jag har fan inga bra minnen från Arlanda liksom. Men nu så ska jag dra och käka lite frukost. Sen ska jag flyga till Visby. Varför blir helt anfådd? Alltså du vet, det är så jävla jobbigt att ha på sig de här munskydden. Alltså ni anar inte, jag ångrar typ att jag valde flyget också. Men jag ska stanna i 2 dagar, så jag känner att om jag ska åka en båt så... Ja, det tar för lång tid alltså. Innan vi nu fortsätter får ni jättegärna lämna en like. Det var här jag sov. På den här bänken. Har jag fan övernattat. Kul! Ja men, tjena Elliot, vad brukar du göra på fritiden? Ja, nej men jag brukar övernatta lite på Arlanda och sånt där. Alltså det är så jävla konstigt alltså. Jag trodde, vet du, att hela Arlanda skulle vara så här. Det var snett mitt munskydd. Jag trodde hela Arlanda skulle vara typ tomt. Okej, det är folk, det är rätt tomt. Men det är inte helt tomt, det är ändå så här folk som går förbi. Det är flyg som går. Det var mycket kö när man skulle gå in, alltså genom securityn också. Det är sjukt alltså. Det är konstigt, det känns bara konstigt att vara på Arlanda. För det var så jävla länge sedan och det var så här. Jag vet inte, alla går ut med munskydd. Man får inte resa utan munskydd heller. Det är liksom, vet fan. Här har vi i alla fall min frukost. Det är croissant, macka, ljus. Nej, vad fan är det där? Doftljus. Ja, det är yoghurt kanske. Ja, då var man framme på Gotland. Med den här kravaten. Jag är krabbar, vad ska jag säga då? Nej, nu vet inte jag vad vi ska göra faktiskt. Det gick i alla fall jättebra att flyga dit, det var skitsmidigt alltså. Enda jobbiga var på flygplanet så behövde man ju ha sin jävla munmask eller munskydd. Och det blev så jävla varmt i de där. Och grejen är, jag kommer vara här nu i 3 dagar. Och sen så nästa vecka åker jag till Spanien. Och då kommer jag behöva på med de här munskydden ännu en gång. Och vara på Arlanda ännu en gång och gå igenom hela den här jävla processen med att gå igenom security och yada. Alltså man får inte ens beställa mat på flygplanet, du får inte beställa godis eller någonting. Nu ska vi äta mat på, vad heter det stället? Plaza, restaurang och bar, mitt på Stortorget. Rätt fint. Där ser man Gotlands slott. Eller jag har ingen aning vad det är för någonting, men jag hoppas att det är Gotlands slott. Okej, det blev ingen mat på det här Plaza Visby eftersom att de skickade vidare oss till någon bord som var mycket mindre i mitten av allting för att det skulle komma några andra som skulle sitta på vårt bord precis innan vi skulle beställa. Det där är fan, det där är dålig service alltså. Plaza Visby, sorry, det där är faktiskt dålig service. Men nu så ska vi bege oss ner till hamnen och käka istället. För där hoppas jag att de har lite bättre service. Service är fan viktigt. Det är ändå rätt fint och grunt här. Fint. Det är fint och grunt här i Visby faktiskt. Det är så här. Ja men små gångar och det är som gamla stan fast en nedförsbacke. Det är sant alltså. Ja, eftersom att vi inte kunde käka på det där förra stället för att de var så otrevliga så bytte vi istället till Yoda Bar och kök. Här har vi lite fish and chips, lite Gotland öl, beautiful girlfriend. Vill ha en lifehack på hur man käkar fish and chips? Man tar den så här rakt i handen och äter så här. Nu har vi ätit upp och maten var, alltså den var över förväntan faktiskt. Det var såhär rimligt pris också, 130 spänn för en liksom en stor portion mat, fish and chips. Det var gott. Nu ska vi bara vandra runt lite och se vad vi ska göra. Alltså grejen, jag hade velat shoppa, men det finns 2 skobutiker i hela Gotland. Och det är så här Echo och Din Sko. Och det är liksom, det är riktigt dåliga skobutiker. Alltså de har så här tråkiga skor liksom. Jag hade ändå velat köpa lite nice saker, jag hade velat köpa nice skor. Men det går inte, tyvärr alltså. Fan vad tråkigt. Men vi kan gå igenom dagens outfit i alla fall. En keps, ordbunden, jacka, Gucci, t-shirt, No Cricket Fashion, det är såhär snobben t-shirt, lite vintage, byxor, Paul & Friends, det är såhär. De här byxorna, de här är helt sjuka, de här är sjuka i huvudet. Såhär handduksmaterial och ett par skor. Från New Balance, Yankyard. Shoutout Yankyard. Använd koden Elliot20 för 20% rabatt på hela er köp. Det var som en reklamfilm. Det var Visby avklart och det var jättetrevligt. Men nu ska vi in på Krokstäde tröskvandring. Nej, heter det så?
En gårdsbutik i alla fall. Får se om de har någonting spännande här inne. Tjena. Vet du vart jordgubbarna finns? Jag tror att de har varje dag liksom. Rackans. Ja precis, jag tror att det var en står på den där tavlan där inne på vägen. Mm. Här var någon stod det fredag, jag vet inte om det står något. Oh, tack för tipsen. Ska vi köpa en fågelholk? Var man hemma i Stockholm igen? Jag filmade inte jättemycket på Gotland eftersom att jag ville spendera tid med min flickvän liksom. Ändå förståeligt, för vi kommer inte träffa honom på 3 veckor, för jag ska till Spanien nu på söndag. Och dit ska jag ta med er, och då jävlar ska jag filma mycket alltså. Så kommentera jättegärna nedan vad ni vill att jag ska filma när jag är i Spanien. Men det jag ska göra nu, alla kepsas håller i slut första dagen, så det är helt sjukt. Så kommentera också ifall ni vill ha någon. Ja, det tror jag sa tidigare. Men jag ska välja vinnaren nu. Och det här är svårt alltså. Det här är jättesvårt att välja vinnaren. Så jag tänker att jag går in här på alla ordrar. Nu ser inte jag någonting. Så jag bara så här, drar upp, ner, upp, ner, upp. Upp, ner, ner, upp, ner. Där. Klickar vi där. Karin Sand. Hon har beställt en röd tracker caps. Grattis Karin. Just det, jag köpte på nya skor också. Jag ska fan börja visa upp lite saker i varje video. Det är tanken. Ett par helt nya Air Force kritvita. Riktigt nice. Men dagens outfit, en caps från mitt egna märke, Odebunden. Hoodie från samma märke. En overshirt som är svart från Arket. Väldigt basic overshirt. För det är rätt kallt i Sverige. Det är därför jag har jacka och ja, i alla fall. Ett par Levi's 501 som är köpta på Junkyard. Helt basic. Det är dagens outfit. Innan jag ska skicka alla hoodies så tänkte jag käka. Och jag har en ny favoriträtt. Alltså jag har ätit det här rätt mycket på sistone. Det var ett tag sedan jag åt det. Eller det var fan. Nej fan, det var inte så länge sedan. Förut åt jag det skitmycket. Sen var det ett tag. Sen ett litet uppehåll. Sen nu har jag börjat käka det här igen. Det är den här då. Maträtten. Ramen. Ramen noodles. Det här är så jävla gott alltså. De har såhär marinerade ägg och. Ja, det är riktigt nice. Det jag har gjort nu. Så det har tagit typ 2 timmar, alltså legit 2 timmar av min tid. Det är att packa hoodies. Nej, kepsar. Prank. Här har vi allting. Jävla kaos, här ligger det 2 också, men de här ska få hem, vad heter det, hemleverans. Live here. Paolo Dybala. Maestro André Pirlo. Prozinete pavadolajinete pivete mapova, sunisinato vo, priviala zinete, si ti viti miete mapova od nama YouTube-a. Si zinete, forza Napoli, ti razinete po vome. Jag fattar ingenting, vad fan sa du precis? Det lät helt sjukt. Det är så när man blandar polska och ryska, då blir det liksom ny kemi om man säger så. Hej, Elliots alla följare. Nu är vi här i Mumindalen och vi ska kolla på lite säger faktiskt. Nu är jag på väg ner, jag ska möta Ferdinand faktiskt och se vad han har att erbjuda här. Ferdinand, vad han har att erbjuda. Precis, jag öppnar bara här. Ska vi kolla här. Vem är det här för någon? Det här då? Då har vi poppat. Tjena. Tjena. Vad gör du? Är det videoinspelning här? Vad är det för bil du kör? Jag kör en så kallad RS3 med V6 eller? Lamborghini, nice. Lamborghini. Fan, det ligger inslaget, nu är det skiteri alltså. Arket. Det är inte Arkens zon, nej. Nej, ja. Nu kör vi. Börjar här med första tröjan. Oj. Shit, snyggaste killen står. Jävlar. Jag vänder frax. Nu är jag hemma igen och hade tänkt att visa upp hur den här tröjan sitter. Och, eller jag köpte 3 stycken. Ja, jag har redan råkat spilla på den. Det där är fan katastrof. Alltså, jag käkade en macka och spillade lite smör på tröjan. Good job, Elliot! Riktigt bra jobbat. Nej, men den här tröjan sitter så jävla bra. Alltså, kolla på det här. Gymled! En ny dag. Jag hade tänkt shoppa lite. Hittar den här tröjan. Ooh. Shit! Looking fresh! Det var nice alltså. Eller? Var den här fet? Den var snygg. Den sitter ju bra. Har inte gjort liknande. Alltså inte med samma massa blixtrör. Nej. Det är såhär eagle. Och en indian. Den var nice, såhär skönt oversized. Jag vet inte, jag gillar den alltså.
Ska vi köpa? Jag har ju inget val. Eller jag har ett val. Men mitt val är nog att säga ja, alltså. Eller? Du får ge mig lite rabatt nu, alltså. Ni tar alla mina pengar. Hela min YouTube-lön går hit, alltså. Vet du vad? Katastrof. Nej, men det är nice. Det är en bra garderob. Kanske finns lite andra nice saker här också som man kan köpa. De har ju feta tröjor, alltså. Här, ja. Den här vill jag ha. Så ja. Nu är det dags. Och testa sig. För klamydia. Nej, vart fan, vi ska ha våning ett, va? Ja, låt mig testa. Nej, mot coronatestet. Nu får vi se. Shit! Är det här våning ett? Nej, det var lite jobb. Åh, nej, men det ska vi inte. Vi ska inte bli magpumpade idag. Nej, inte idag. Inte idag. Nästa gång. Holy shit. Ej, vi har inte blivit lurade, alltså. Det här känns fan skeptiskt. Vad ska vi göra här inne? Det lever till någons lägenhet, för det här blir... Jag vet, det här är noll. Alltså om du säger våning ett, vi har gått upp på jättemånga trappor då. Nu är vi på noll. Nu är vi på noll. Hur är det rimligt? Alltså, vart fan logiken? Det går inte ihop. Och jag håller på att kissa på mig. Ska ta blodprov, alltså. Så om ni är känsliga för blod... Absolut, det finns ansiktet, för då får en box i ansiktet. Genom den här skärmen. Vad ska jag göra? Klippet, fixa upp. Shit. Jag har fått höra tidigare att jag har så bra ådror. Det var väldigt bra. Men titta på. För det kommer jag åt. Jag tänkte att jag ska lyfta på polen. Gör det ont? Nej. Om du får sitta still bara. Oh! Spännande. Alla som inte gillar blod, kolla bort. Det borde du sagt för 10 minuter sedan typ. När får man svaret? 3-4 dagar. Det känns som att jag får tappa armen. Nej, jag skämtar. 3 dagar. Då får du mejl, så loggar du in på 1177 så ser du svaret. Okej, spännande. Tack så. Det var sjukt, alltså. Det ser ut som att jag har typ så här... en stor finne på armen. En stor finne? Ja. Asså. Nej, men varför? Det känns konstigt i armen. Varför gör du det? För att jag har tappat typ en liten blod. Men det var ju ingen blod alls, va? Jo, det är inte så mycket, men det känns. Men känns det, alltså blir man så här... För killar som spelar match så känns det mer. Nej. Det känns så konstigt, alltså. Nej, men det känns lite konstigt, men det kommer gå över. Drick lite något sött nu efteråt. Lite apelsinjuice. Här är det bra. Det är ju bra, alltså. Det där kändes så här konstigt. Min arm känns jätte... Alltså, men det känns ju bara spännande på armen, jag vet inte. Men det var spännande, det är skitsnack i alla fall. Vi tar hissen ner. 100%. 100%. Sjukt. Får vi se ifall jag har corona eller inte. Vad tror du? Tror du att du har haft det? Ja, jag tror jag haft det, alltså. 100%. Har jag inte haft det, så har jag haft det ändå. Jag vet att den här videon blev lite rörig. Tack så jättemycket alla ni som har kollat hela vägen hit. Glöm inte att lämna en like på videon. Prenumerera på kanalen nedan. Och kommentera någonting, så ses vi i nästa video. Tjurda.